Det här är lokalnyheterna i Västmanlands Television måndag den 23 april. Arboga får ny skateboardramp och Sportmåndag träffar Team Mälarenergi. Den 18-åriga man som misstänks för rånet mot en videobutik i centrala Köping den 12 april har nu erkänt sig skyldig. Mannen kom in i butiken och hotade personalen med ett pistolliknande föremål men kom inte över några pengar och nu har han alltså erkänt brottet. Hallstahammar toppar listan över Västmanlands bästa företagsklimat, det är enligt en ranking från Svenskt Näringsliv. Hallstahammar ligger på en 51:a plats av Sveriges kommuner. Rankingen baseras på enkätsvar från över 45 000 företagare och kommunpolitiker samt statistik från Statistiska centralbyrån och UC. Och enligt näringslivschefen Kent Sjöström så beror placeringen på att man satsat mycket på småföretagare, bland annat genom frukostmöten, konferenser och kanalmässan. Det ska byggas en ny skateboardramp i Arboga. Den förra skateboardrampen togs bort av kommunen då den var i för dåligt skick och var en skaderisk. Sedan dess har skateboardföreningen i Arboga legat på kommunen om att bygga en ny. Helst vill man se en permanent ramp i betong. Till sommaren så ska den nya rampen vara klar, lovar nu kommunen. Men om den blir i betong eller en mobil lösning är inte klart. Inte heller vart den ska byggas, det berättar Bergslagen. Idag. I lördags så hölls stödgalan Kämparnas dag på Smedjan i Köping. Galan arrangerades för att samla in pengar till Barncancerfonden och under dagen så arrangerades bland annat lotterier, ponnyridning och musik och underhållning. Totalt samlades 38 509 kronor ihop och alla pengar går oavkortat till Barncancerfonden. Stanna kvar för Sportmåndag där vi idag bland annat möter SM-final Klara Team Mälarenergi. Vi sänder också ett nytt avsnitt av Brottstopp idag där polisen vill ha hjälp av allmänheten för att lösa brott här i Västra Mälardalen. Med det så önskar vi en fortsatt trevlig måndag. Sportmåndag i samarbete med Intersport Köping, Måleribolaget Colorama, Euromaster, IB Transport, Åkerlunds Buss, Fastighetsbyrån Köping. Välkomna ska ni vara till Sportmåndag. Det blev förlust för Köpings bowlingherrar i kvalet mot BK Brio i lördags. En tung förlust för Köping som vann enkelt i första kvalmatchen i Enköping. Denna gång spelades kvalmatch 2 i Sala där BK Brio var det starkaste laget och vann övertygande i båda matcherna. På lördag är det sista chansen för IKV KBK att nå allsvenskan, då mot Örebro-laget BK Glam. Det blev två tunga förluster för IKV KBK med siffrorna 8-12 i första matchen och 10-4 i den andra mot BK Brio. I lördags var det dags för Köping FFs första seriematch på hemmaplan. Köping briljerade i första perioden mot gästerna Strömtorp som fick ligga i för att hänga med Köpings snabba spel. Efter cirka 30 minuter in i första halvlek sätter Jasse Moradian 1-0-målet som står sig in i pausvilan. 10 minuter in i andra perioden kommer Köpings andra mål som också blir vändningen i matchen då KFF tappar 2-0-ledningen till 2-2 som också blir slutresultatet. Det blev alltså oavgjort, två lika mellan KFF och Strömtorp.
Kungsörs BK förlorade sin andra seriematch mot Örebro Ungdom i söndags. Dåligt försvarsspel från Kungsör ledde till en 2-0 vinst för Örebro-laget. Och nu över till bordtennis. Och det är Team Mälare Energi som i fredags blev klara för SM-final efter en stor seger mot Ängby. Och så här säger Marie om matchen. Ja, det var en jämn match i spelmässigt tycker jag. Vi vann de många jämna set och jag tycker det var en bra insats från vår sida. Var det en väntad seger? Ja, vi har haft ganska lätt för Ängby i serien och jag tycker vi är bättre än dem, så att det var väl ganska väntat. Och nu är SM-final och då väntar Spårvägen. Vad säger du om den motståndet? Ja, de är ett lag som också är starka, har bra etta och tvåa. Och vi har förlorat en gång i serien och en lika. Men jag tycker det känns som ett 50-50-läge ungefär och det är bra chans till vinst. Nu är det bara att ligga på och försöka ladda mentalt och det som är det viktiga. Och jag tror att det kommer bli en väldigt jämn finalmatch, så att jag ser fram emot det. Får önska lycka till. Tack så mycket. Matchen slutade 5-1 för Team Mälar Energi mot Ängby. Nu väntar Spårvägen i final i bäst av 3 matcher. Och nu till veckans kommande sporthändelser. På lördag är det dags för Köping FF att ta sig an den andra seriematchen. Och det är mot IFK Mariestad hemma i Köping. I samma serie spelar även Kungsör som på lördag möter IFK Sunne på hemmaplan. Matchen drar igång klockan 15.00 på Runevallen i Kungsör. Forsby FFs fotbollsdamer i division 2 spelar på lördag borta mot Fanna BK i Enköping. Allsvenskan eller division 1? Ja, det kommer stå klart på lördag då Köpings bowlingherrar spelar sin sista match i kvalet och då mot BK Glam. Vi som jobbat med sporten idag tackar för oss och på återseende om en vecka. Sportmåndag i samarbete med Intersport Köping, Måleribolaget Colorama, Euromaster, IB Transport, Åkerlunds Buss, Fastighetsbyrån Köping.